Hej och välkommen till dagens program om kungafamiljen och landskapet i Gamla Uppsala. I dagens program så tänkte jag att vi ska fördjupa oss lite grann i hallen. Den stora träbyggnad som stod här i 200 år. Det var inte den första hallen, det var kanske till och med den tredje hallen. Men den var riktigt magnifik. Och vi ska erinna oss att det fanns inga trän här på den tiden. Så uppe från höjden så kunde man se själva hallen från flera mils avstånd. Nu har vi kommit upp på platån och här stod alltså den stora hallbyggnaden. Den var över 50 meter lång och 12 meter bred där den var som tjockast på mitten. Den här hallen kom att kallas sal och kanske är det just därifrån namnet Uppsala kommer. Att man höjde upp salen i landskapet. Eller att den låg uppströms i förhållande till Sala backe inne i dagens Uppsala. Hallen hade dubbla väggar och ytterväggarna bestod av klivna tallstockar, ungefär som stavkyrkorna i Norge. Inneväggarna däremot ska du tänka dig att de var alldeles lerklinade och vitmålade. Tänk er att det fanns en hel del textiler och dekorationer, sniderier, men de är givetvis borta idag. Men det som kanske är mest fascinerande med den här hallen, det var att hallen hade två dörrpar och enormt fina järndekorationer. Spiraler som satt på själva dörrarna. Även gångjärnen var utsnidade. De var formade som spjut. Idag så har vi bara himlen här ovanför oss. Men tänk att det stod två stycken stora rader med stolpar som höll upp ett tak vars nock var ungefär 10 meter upp. Vi vet inte om det fanns ett loft i det här huset eller om det faktiskt var så att man kunde se 10 meter upp i tak. Och salen, den var på över 200 kvadratmeter. På 600-talet när hallen byggdes så byggde man också en stenbelagd väg här som gick upp via en ramp och sen så runt själva huset, ungefär 2 meter bred. Och huset hade 4 dörrar. Själva hallen hade alltså ett dörrpar i söder och ett dörrpar här i norr. Och det här dörrparet var lite bredare. Det var ungefär 3,5 meter brett och här hade man möjlighet att faktiskt gå in 5 man i bredd. Det var alltså en gigantisk entré och just den norra entrén var också lite mer utsmyckad än den södra. Här har vi också hittat en sporre vilket gör att vi tror att man faktiskt kan ha ridit in i salen härifrån. Det här var allt för dagens program. I nästa del så kommer vi fördjupa oss lite grann i hallens betydelse. Vi ses då!